vi kommer skjuta ett par, tre, fyra skott stillastående först. Vi kommer in i en bra grundrut på något vis. Och du kommer ihåg teorin som vi tog där inne tidigare. Fokusera där du vill ha kulan. Börja lite lågt. Försök att få bössan till stiga sakta uppåt mot din fokuspunkt. Och skjut när korset är på väg in mot din fokuspunkt. In i det stora träffområdet. Så någonstans på vägen från underkant till toppen ska vi försöka få iväg kulan. Det är ju lite så här som när du skjuter. Alltså försök att tänka på att du inte ska försöka träffa en liten sockerbit där framme som är ditt fokuspunkt. Utan försök att tänka att du ska skjuta mitt i det stora träffområdet istället för att leta upp en liten fläck. Nästa. Det är lite lättare att tänka att man ska skjuta mitt i det stora området istället för att jaga en liten yta, en liten fläck. För då blir man gärna lite vinglig och man blir inte riktigt beslutsam om man ska släppa skottet. Utan det handlar lite om att våga skjuta på vägen in i träffområdet. Så där, om du tar på hörselskydden. Så laddar vi med 4 patroner direkt här. Sådär, och skjutkäppen. Det är detta jag tycker är lite svårt att få ordning på handen och bussen. Ja, det är ju ett extra moment som kommer till och det är svårt att komma ifrån. Men du kommer rätt så fort vänja dig vid det. Om du står hemma och tränar lite med det så kommer det förfalla sig naturligt förr eller senare. Där har du ett bra handgrepp, bra kindstöd. Du står rakt upp och ner, jättefint. Om du nu kör fram slutstycket. Bra. Sätt fokus mitt i det stora träffområdet. Få bössan till stiga uppåt och skjut i rörelsen. Bra. Bra skjutet. Repetera. Sakta framåt. Börja inte för långt ner utan bara precis underkant träffområdet. Sätt fokus mitt i träffområdet. Få bössan till stiga uppåt och skjut i rörelsen. Bra, snyggt skott. Titta på när ni skjuter. Ser det bra ut? Titta över pipmynningen. Har den en jämn fin rörelse? Så nu har vi skjutit 2 skott. Nästa steg som instruktör att titta på. Det är kanske att krypa ut lite vid sidan och hålla lite koll på ögat och axeln. Så man inte ser att börja möta när man skjuter och då skjuter lågt vänster. Skjutkäppen hjälper till ganska mycket med det här. När man ska göra en avfyrning. Om man gör en dålig avfyrning så kommer käppen bromsa oss lite grann från att skjuta så lågt som man kanske gör på frihand många gånger. Gummikulan som sitter på slutstycket. Försök att repetera med öppen hand så att du inte försöker greppa om slutstycket. Utan öppna handen, ta handen uppåt, bak, fram och ner. Så att du inte försöker ta det. Så kommer du få en betydligt lättare slutstycksgång och kan lättare ligga kvar i målet och kunna skjuta ett bra andra skott. Då provar vi igen. Håll hela handen runt bössan. Tänk på, så är jag jättebra. Och när du tar fram slutstycket nu försöker hålla handen öppen. Och så bestämt rörelse. Kanon. Hur kändes skottet? Jag ryckte lite när jag... Du ryckte? Ja, vi provar en gång till. Flytta upp kolven lite högre upp på din axel. Jättebra, toppen. Bra, nu måste jag fråga hur känns det? Det känns ovant, men... Ovant? Men det känns ju ändå som att man slipper det här vindet upp och ner. Ja. Blev bössan tung för dig? Nej.
Bra. Där har du också en jättestor fördel att du kan både i en jaktsituation och stå och hemma och på skjutbanan orkar man stå med bössan uppe på ett helt annat sätt. Mm. Bra, vi måste kolla hur det gick. Då så, då ser vi dina fyra skott här. Första skottet, mest ovanligt, då hade vi bara torrklickat tidigare med skjutkäppar. Lite lågt i träffområdet, en trea ytterkant. Femma på andra skottet och sen avslutar du med 2-5-1. Jättebra. Så redan efter fyra skott så känns det att du har fått in lite vana med käpporna. Mm, det kändes inte lika fiffligt med handen sen eller? Ja, men bra. Toppen. Ett bra sätt att träna bort det här att du mötte med axeln och blinkade när du sköt. Det är att om du kör fram slutstycket en gång. Sätter pipan fram in i vallen. Och har sådär någonstans. Ja, och så sakta kramar avtryckaren en gång här. Du känner att nu blinkar du faktiskt inte. Du gjorde en perfekt avfyrning. En långsam och fin avfyrning. Och det gör man oftast. Vi skjuter. Det sparkar och smäller uppe vid kinden. Det är ju inte egentligen jättekonstigt att man reagerar lite grann när vi skjuter. När vi får bössan ifrån kinden. Vi tar ner den till höften så här. Så kommer de flesta göra en ganska bra avfyrning. Kroppen är avslappnad. Och det är egentligen bara pekfingret som böjer sig.